2020 års stipendium tilldelas koreograf och regissör Alexander Ekman för sin filminstallation om de stora och komplexa frågor som minnet av förintelse väcker. Alexander är en av vår tids mest uppmärksammade regissörer och koreografer med stora verk bakom sig. Alltså det finns ju vanmakten som offret upplever, att det redan är för sent på ett sätt. Att när man redan har vapnet mot huvudet, då är man i total vanmakt. Men det är inte den vanmakten vi pratar om. Det som var smärtan, det som var upplevelsen hos människor, och vi måste också komma ihåg vägen dit, hur det hela började. Politiskt och statsmakternas sida kan göra betydligt mer än vad vi idag redan gör. Jag tror att man måste satsa speciellt på barn och ungdomar, för vi vet ju att så många av dem har inte fått kunskap. Och speciellt i de områden där antisemitiska strömningar kan vara väldigt tydliga, göra det på ett sätt som de kan ta till sig. Teater, intervjuer, vittnesmål, film. Jag tror att det viktigaste som vi alla kan göra dagligen är nog att fortsätta och sprida kärlek i livet. Att faktiskt spela in, att lyssna till de överlevande idag för att kunna använda deras vittnesmål också i framtiden. Men också att deras barn, familjer, också kan vara en viktig budbärare in i framtiden. Och det är också därför som vi från regeringens sida har sagt att vi vill skapa ett museum om förintelsen i Sverige. Vem formar dig? Vem ger du din makt till? Vilka krafter når dig? Vem låter du påverka dig? Kommer du låta det här hända igen? När manifesterade du sist för det du tror på? Det görs ju ett antal initiativ för att digitalisera överlevarna av förintelsens berättelser. Men jag tror vi kan göra betydligt mer för att nå ut med deras budskap till nya generationer och då använda styrkan i de digitala hjälpmedlen. Se till att detta aldrig glöms bort, utan att det är en aktiv diskussion och debatt, inte minst gentemot gruppen unga i vårt samhälle. Jag tror att allt det här går ut på att påminnas om vad det var som en gång skedde, för att om vi slutar påminna oss själva, då kan faktiskt det som en gång skedde ske en gång till. Kan vi hitta ett sätt att beskriva det här väldigt bra, då är det ju också ett sätt att stoppa att inte det här händer igen. De projekt vi väljer att finansiera ska ju nå olika typer och grupper av människor, och vi hoppas kanske att det här projektet ska nå en annan typ av människor, och framförallt mycket ungdomar hoppas vi ska gå och se den här föreställningen. Otroligt viktigt tycker jag för våra unga framförallt att minnas, att hedra förintelsens offer. Förstå det obegripliga, allt det grymma och brutala, och försöka föra det vidare. Jag menar, alla de människor som inte fick plats i det människor övermänniskoideal som nazisterna hade och har. För vi ska komma ihåg att nazismen fortfarande finns kvar. Men de här ämnena som dyker upp nu, det här kommer ju inte bli ett vanligt dansverk. Det här är liksom för stora ämnen för att någon ska stå och dansa bara. Det finns inga regler för hur det här ska skapas. Här skulle jag vilja glömma bort det som är en evig kamp. Vad är viktigt för dig? Vem bör styra och vem bör lyda? Och varför? Dra uppmärksamhet till det och prata om det och informera nya generationer. Alltså precis det som Mikael Bindefeldt har startat. Så jag är jätteglad att vara en del av det här och göra vad jag kan, min del. Jag är vanmakt och du hopplös. Jag är vanmakt och du
hopplös. Fullmakt? Nej, vanmakt.